Och där Jag ska bestämma DvdR när radien är 4 cm. Så om jag börjar med att teckna eh, volymen då för en sfärisk ballong. Så Volymen det är detsamma som 4pi är upphöjt till 3 genom 3. Och om jag deriverar då det här då, Dv med avseende på eh, radien här det är r. så får jag 3:an kommer ner här före så jag får 3 gånger 4 pi r kvadrat genom 3 tre. 3:orna går att förenkla bort så det här är 4 pi r i kvadrat så det jag nu ska göra det är att stoppa in 4,0 då istället för r här så vi skriver så här. När R är lika med 4,0 cm så blir det VDR lika med 4pi gånger 4 upphöjt till 2. Sådär. Så får vi ta fram räknedosan och räkna det här. 4 gånger pi, eller vi kan ju om vi vill räkna det här exakt om vi vill. 4 i kvadrat, det är 16. 16 gånger 4, det är 64. 4 gånger 16. Nu ska vi se varför det blev så där. Fyra gånger gånger, ja naturligtvis. Vi tar bort ett sånt där. 4 gånger 16, 64. Så det här blir 64pi. Så det v, det är, är 64pi. Så, och vill jag ha ett normvärde på det där, ja då får jag slå gånger pi här Pi har vi där och så sen så tittar vi på det, 201,06 ungefär